23 ton vad säger den? En modell för antalet bakterier NT i en bakteriekultur beskrivs med formeln. Ska vi titta. N av T är lika med 2500 är därmed 2T upphöjt till 4. T är tiden i timmar. Bestäm tillväxthastigheten då T är lika med 5 och tolka resultatet. Så vi måste först en prim T. Den här blir 0, så har vi 2 multiplicerar med 4 T upphöjt till 4, så tar vi med 1. Så har vi 8 T upphöjt till 3. Nu är vi redo för när det är 5. Så 8 multiplicerar med 5 upphöjt till 3. Så har vi 8 multiplicerar med 125. 500 när det är 2. 500 gånger 4 är 2000. Eller 125, 8 är 40, 16. Aj, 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 det var lite. 16 plus 4, 20. 10, 1000 menar det jag. 500. 125 gånger 2 är 500. 500 gånger 2 är... Nej, 250. Förlåt, det var den. Varför jag kunde inte. Okej, nu förstår jag. 125 gånger 2 är 250. Så gånger 4 är 500. Det blev då. Bakterier per sekund då? Nej, bakterier per timme. Så efter 5 timmar, tillväxthastigheten för bakteriekulturen är 1000 bakterier per timme.